行了，welcome to fire my testar. Okie dokie. Ta-da! We have candy noodles. Och lite bild på dem också. Det blir intressant att se hur de här är. Om vi kommer in I den. Från påsen till en påse, okej. Okay. Det var en påse I påsen. Nu så ska vi se. Ah, nya. Lite räcka. Mm. Här lite annat. Det denna. Sådana små söta räkor. Och andra smaker är ju än vad det brukar vara. Ni då. Det här vet jag inte vad det ska vara någon fruktgrej. Det var lite hårdare. Det var inte så fluffig. Mm. Och här är något inslaget. Det måste vi prova. Vad är det här? Den känns mjuk. Den känns sockrig. Och väldigt fluffig. Mm. Den är fluffig. Och sockrig, det är nästan att marshmallows-aktig. Mm, det var god. Mm. Nu är det en variant till. En gul skulle det bli. Man ska inte prata med massa mat I munnen. Kolla. Mm. Mm. Gud vad mjuka ord. Och det var lite citronaktig den. Mm. De var goda. Vad stod de? Det ska vara sådär candy topping. Sen ska det vara ett ägg också I den här rackaren. Ja. Har vi ägget? Mm. Ska se vad de här gröna var. Jaha, det var grönsaker och de här gröna. Ja, det var inte sådär, men de var rätt goda, de här räkorna. Helt okej. Jag vet inte vad det ska vara för en grönsak, men... Det var intressant. Lite... Jordgubbssmak, fast syrlig. Ta inte. Titta, det här lite. Det går med. Mm. Så en grönsak som inte ens smakar något. Jag var bara seg och hård. Nej, den var tråkig den. Men... Sen har vi nudlar. Ska se hur de är. Då har vi en och en. Liten svag smak av någonting. Den var rätt skön att äta. Mm. Likadant för de var mjuka. De var inte så äckligt hårda. Så. Stoppa ner den här så länge. Det stora hela på den här
candy noodles. Får jag faktiskt säga att den var helt okej. Och den kostar också så här 25-30 spänn sådär, men och visserligen, det är ju bara 110 gram i den, så att det är ju inte godismässigt, så är det inte värt pengarna, så sett. Men den var ju snyggt, häftigt inlagt och det var nya grejer. Så man får ju en överraskning och man får ju rolig grej samtidigt, så att han får faktiskt 9 av 10 för att den var faktiskt rätt rolig. Så kör vi på 9 av 10. Ha det bra med er. Hej då!